Nu har det blivit en ny vecka och det har blivit den 11 september, måndag. Och vi ska nu börja på det 15 kapitlet hos Markus. Där ska vi stanna kvar i 3 dagar innan vi avslutar kapitlet. Förra veckan så blev ju Jesus fängslad. Han blev förhörd av överste prästerna och dömd till döden. Men man lever ju under romersk ockupation och judiska myndigheter hade ingen som helst rätt att avrätta folk. Man kunde döma dem till diverse saker och bestraffa dem, men dödsstraff, det hade romarna monopol på. Så man måste alltså skicka honom till en annan instans, och det är det som Markus berättar om här i det 15 kapitlet, hur han är hos Pontius Pilatus, som ju är alltså den romerska ståthållaren, den romerska guvernören som sköter allting. Och här kommer de här berömda scenerna, de här två gestalterna står och pratar med varandra, det vill säga Pontius pratar och Jesus är oftast tyst, och Barabbas-berättelsen kommer in, och det står att romarna brukade fria en fånge till påsken, och nu tyckte ju då Pontius Pilatus att det passade väl bra att fria den där Jesus, för han tycktes ju vara ganska harmlös, men att folket istället ropade fria i Barabbas. Vad är det här för en berättelse? Forskarna har verkligen grunnat och sökt och sökt. Finns det något som helst belägg för att romarna släppte någon fri vid högtider? Inte så lätt att hitta det. Och framför allt, det finns så många bevis på Pontius Pilatus oerhörda grymhet. Han var ökänd för att avrätta hundratals, ja tusentals människor för det minsta lilla. Så att han skulle liksom sitta där och vara lite bekymrad över en diffus, okänd judisk man från Galileen, helt otänkbart. Vad ska vi då göra med Markus text? Varför skildrar han det hela på det här sättet och den är Barabbas? Jo, han har ju ett marknadsföringsproblem. Den som ska läsa Markus text, de är ju i flesta fall romare. Eller åtminstone romerska medborgare, eller åtminstone invånare i romarriket. Om Markus skriver som det verkligen var, att Pontius Pilatus med största nöje avrättar Jesus, ja, då är det ju romarnas fel att han dör. Och det är inte så lätt att sälja in en berättelse där skurken som dödar hjälten är en del av den gruppen som lyssnarna själva är en del av. Så någonstans måste ju Markus flytta fokus så att det framstår som om romarna och Pontius Pilatus egentligen inte ville göra detta, men någonstans blev snärjda och tvingade, och att skulden ligger hos den judiska eliten, hos överste prästerna och deras manipulering. Och därför misstänker man har Markus då konstruerat den här historien som ett slags val då mellan olika, och på olika sätt visar man att Pontius Pilatus, hur mycket han än skulle vilja och hur god han än verkar vara, så är hans händer bakbundna och han tvingas överlämna Jesus till att bli piskad och avrättad. Så detta är ju ganska långt förmodligen ifrån sanningen. Pontius Pilatus och Jesus har säkerligen mötts och Pontius Pilatus har dömt honom till döden mycket, mycket medvetet. Om det sen har funnits en Barabbas också, det förtäljer inte några andra källor. Många har grunnat kring hans namn. Vad det skulle kunna tänkas betyda, är det ett vanligt namn eller är det ett symboliskt namn? Som tur är har vi ju vår svenska Per Lagerkvist som skrivit en hel roman om Barabbas. En spännande roman där han verkligen går in och funderar, hur kan det ha varit att vara Barabbas? Någon typ av brottsling, förmodligen hade han slagit ihjäl en eller flera personer, förmodligen romare.
Och nu blir han plötsligt utsläppt. Och hur ska han navigera, han som inte kunde så mycket? Och Per Lagerkvist berättar hans då fiktiva historia, hur han försöker leva men blir tillfångatagen och hamnar i gruvor, och slutligen så kommer han ända bort till Rom, och han hela tiden grubblar över den där Jesus som han ju knappt ens mötte, men som han blev utbytt mot. Och han möter kristna och han fascineras och han grunnar och han vet inte riktigt om han ska tro eller inte och hur man i så fall gör. Och sen slutar det hela med den stora branden i Rom och Barabbas korsfäst slutligen. Och så är de spännande slutorden. När han hänger där på korset så tittar han ut i mörkret och överlämnar sin själ. Så skriver Per Lagerkvist, och frågan är, betyder det att Barabbas dör utan att tro, utan att veta, utan att hoppas på någonting, utan att allt är ett misslyckande? Eller betyder det att han faktiskt där i mörkret anar någonting som bär? Slutar Barabbas i hopp eller i meningslöshet? Det är det som är så spännande med Per Lagerkvists sätt att beskriva det. För vi lämnas faktiskt i okunskap. Men ingenting av det finns ju i bibeltexten. Där är Barabbas en gestalt som dyker upp och försvinner lika fort igen. Men det vi ska vara medvetna om, att även om de här sista timmarna i Jesu liv skildras av alla fyra evangelister, så gör de det på sätt där det är så pass mycket olikheter i beskrivningarna och så pass många detaljer som är lite konstiga eller till och med omöjliga, att vi blir påminna om att de här texterna är ju skrivna nästan ett halvt århundrade efter att de ägde rum. Så det är inte så konstigt att det blir lite annorlunda, därför det är ju inga ögonvittnesskildringar. Markus stod ju inte där och såg det hela. Han har ju hört det berättas för sig. Och sen har han redigerat samman det på ett sätt så att han driver en viss tes. Tesen att det är romarna som är de skyldiga. Som det inte blir, utan han vinklar till det så att skulden flyttas från romarna till översteprästerna. Och detta kommer ju förstärkas ännu mer hos Johannes i hans evangelium.